Tjena Rindun här och välkomna tillbaka till en ny Minecraft-video här på kanalen. Idag står jag här i arcade-stället i Hypixel-servern och jag tänkte att vi ska köra lite party games i dagens video. Så låt oss hoppa rakt in i första spelet. Alright, här är vi då. Så Party Games, det är helt enkelt en serie av olika små minigames i stort sett. Och så får man poäng och den som får mest poäng vinner. Så det är väldigt simpelt men otroligt kul. Och för de som inte är så jättebra på PvP och liknande som jag, så är det här perfekt. Så nu kör vi igång här, för nu börjar första rundan. Här är vi första, den här tycker jag om. För här ska man liksom markera av så mycket mark man kan. Och man får bara utgå ifrån sin egna mark redan. Så vi måste göra så. Och sen måste snabbt här skära av här. Så här, så fort som möjligt. För om vi snor av all mark här, då kan inte folk ta sig in här. Och sen så är det bara att börja färga av här. Kolla! Då är det bara att ta all den här marken. För poängen är att man ska få flest block av sin färg. Och om man då kopplar av så här mycket, då kan ingen ta sig in här. Så jag tror jag har en bra plan här. Ja, vi leder. Det går bra. Mycket knapptryck. Ja, men kolla in. Då gick det lika bra liksom. Då är det bara att börja fylla på här. Jo, men det här kan funka. Och då tror jag att vi kommer få en hel del poäng här. Bara fylla på. Hålla! Vi målar ju en jättefin liten bild, eller hur? Så, 5 sekunder kvar. 3, 2, 1. Yes! Då fick jag 3 stjärnor, så 3 poäng till mig. Oh, frozen floor. Så det här är lite PvP. Man ska inte döda varandra, men man ska putta av varandra från isen. Med snöbollar och massa annat skoj. Och så glider man ju runt såklart. Kom igen, känn. Du ska ner. Och den här snubben ska ner. Och alla ska ner. Ja, glid ner nu. Glid ner, är ni snälla. Jag skulle uppskatta det. Ja. Kom igen. Knuffa ner alla. Nu börjar utsidan smälta. Åh nej, så banan kommer bli mindre helt enkelt. Är det den som överlever längst eller jag vet inte. Åh, någon blir inputtad, okej. Då är det bara jag och du kvar, eller? Är det så det funkar? Jag vill komma etta. Nej. Okej, 2 poäng, det är bättre än inget. Workshop, okej. Vad ska vi göra här då? Craft the needed items. Okej, den här har inte jag köpt, det här är något nytt. Ska jag crafta där eller? Hur gör jag? Workbench? Okej, hur gör jag då? Åh nej, måste jag hämta trä? Ah, vänta, här uppe har vi massa saker. Kan jag plocka ner dem? Ah, okej. Bra. Så vi gör så? Nej, okej. Vi ska inte göra så, vi ska göra så här. Ah, där. Så! Ja, jag gjorde en crafting workbench. Ah, vad vill du ha nu då? Perfekt, ja. Nu ska jag göra en minecart. Okej, ska man ta iron så här då? Måste jag smälta det eller hur gör jag nu? Jag behöver 5 i alla fall. Så 5 stycken. Sen, ja, vi kan smälta här borta. Vad kul! Okej, så det är så automatiskt och sen så här. Wow, det var stressigt då. Nej! Nu blev det skor! Det var inte det jag skulle göra. Åh, tusan, jag klickar fel, Åh, nej. Jag har bara 2 poäng. Jag måste få mer. Okej, smält. Så, och crafta. Så. Bam! Där har du den! Varsågod! Så vad vill du ha nu? Shears, okej. Okay. Så iron. Så att resetta varje gång också, så det är bra. Så. Plink, plonk. Så, då har vi den. Så, bra. Bra, vad vill du ha nu? Fishing rod, okej, okay, då behöver vi trä och string. Då kan vi göra så här. String, där. Okej. Okay. Det gäller verkligen att vara snabb här. Så. Så, och sen. Så, och sen. Så det här är bara en guide, så den visar hur man gör. Okej, bra. Så, tack. Nästa. Iron chestplate. Bam. Massa iron. Jag börjar komma ikapp här, så vi ska göra en iron chestplate. Boom. Så. Yes, då ligger vi lika. Okej, då ska vi se. Jag har klarat allt. Okej, det var allt vi behövde göra. Så både, ja, Jinx kom ett antal då, för att de var färdiga först. Så det är 100 sekunder kvar att crafta. Okej. Jag förstår. Vi kom 2, grymt. Så vi har 7 stjärnor. Vi ligger lika med Jinx, så det är nice. Och nu har vi dive. Jag ska hoppa ner i poolen. Okej, 3, 2, 1. Kör. Är det bara hoppa ner? Eller? Det är med block de hoppar. Nej, vad kul. Tyvärr är det bara 3 personer i det här spelet. Men så här, vanligtvis hade det varit uppåt, vad vet jag, 8-10 personer kanske. Och då hade ju den här poolen fyllts upp direkt liksom. Då hade man ju slagit i de här blocken. Nu gör dock ingen annan något. De bara
De bara står där uppe och väntar. Så jag vet inte om det är något fel eller vad det som pågår. Men de måste ju samla poäng. De måste samla poäng, hörni. Annars kommer jag vinna här. Jaha, jag tror att jag vann. Japp. Jag var den enda som hoppade. Okej. Okay. Oh, parkour. Hörni. Vänta, det är bara en person här. Ja, alla lämnade. Nej, vad tråkigt. Hallå, då är jag själv. Det känns inte lika kul att vinna om man liksom kör mot ingen. Ja. Nu trillade jag ändå. Men kom igen. Vart är alla? Jag hoppas att det är fler personer nästa runda. För jag menar, det är jättetråkigt om jag liksom enkelt bara kan vinna allt. För att jag kör mot ingen annan liksom. Okej, jag lämnar den här rundan. Jag ska se om vi kan prova igen. Vi är liksom 500 spelare här inne. Det måste ju finnas runder med folk. Eller hur? Vi kanske bara hade otur där. Nej, nu är jag ensam ändå. Vart är alla? Jag gör när vi nu 8 av 8. Så tydligen är det så många man kan vara. Och nu börjar vi direkt här i parkouren igen. Så det blir så att vi avslutade i parkouren. Och nu får vi prova på igen. Så jag fick egentligen en liten försprångstest där. Okej, nu kör vi. Woo! Oh, okej. Okay. Jag börjar direkt med att fila här. Jag kommer inte komma etta tyvärr. Men vi kan fortfarande få någon bra position. Och få en stjärna eller så. Kom igen. Hopp. Yes och yes och yes och över och över och så där. Och vänta, var jag först? Eller jag kom tvåa? Grymt! Wow, vad härligt att starta igen så här med en till vinst. Jag kom etta, okej! Okej, nu har vi Avalanche. Det här är en svår runda. För här kan man knuffas i slutet. Men det vi gör här är helt enkelt att stå under blocken. Här borta är det block. Och så kommer det snart bli en så här snöstorm i stort sett. En Avalanche, jag måste säga. Så vi klarar oss. Och man ska helt enkelt bara undvika att bli träffad. Problemet är liksom att man får färre och färre block att gå till. Och så går det snabbare. Där klarar vi oss. Men ja, det som är utmaningen är helt enkelt att hålla sig under, överleva till slutet. Och i slutet kan man liksom knuffas och grejer, så jag menar, då blir det panik. Kolla in det där skinnet, det där är jättecoolt. Det var så här en mask liksom. Okej, jag sticker bort hit. Åh, nej, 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 in. Åh, det där var nära ni. Så ni ser, det börjar gå snabbt här. Så kvar, så. Ja, över till den här. Åh, vi får 3 sekunder på oss. In. Yes. Har vi klart. Och här. Det var bra att den kom precis bredvid liksom. Stå kvar. Okej. Åh, nej. Alla tillsammans nu. Det är bara en kvar. Okej. Då borde det bli så att man kan slåss i nästa. Om jag inte minns fel. Eller? Kan man? Jo, man kan slåss. Åh, nej. Nej. Flytta på er. Ah, vad 2 personer klarar sig. Okej, då får vi se här. 1v1. Captain Artemis vann. Jag kom inte ens topp 3. Grisfiske. Och hörni, nu ska vi fiska efter grisar. Kolla in det här. Vi måste få upp dem och dra in dem i vårt bas. Helt enkelt. Nej, där är min. Jag har snoren. Tack. Nej, jag får inte ens någon. Åh, minigris. Får mer pengar av den. Jag har ingen aning. In. Här. Så. Ja, där fick vi 1 poäng. Och jag tror att de större ger mer poäng. Det är inte så bra om man samlar minigrisar. Eller ser de lika mycket poäng. Jag vet att det finns någon specialgris. Där, Superbacon. De vill vi ha. De ger väl många poäng. Kom hit. Superbacon. Hoppa ner i hålet. Ställa Superbacon. Tack. Yes. Få ner en till. Kom igen. Vi måste bara dra ner så många grisar som möjligt. Det här är så hemskt. Och dra ner grisar i ett litet hål för att få poäng. Okej, vi ligger tvåa, så det är bra. Vänta, när någon får superbacon, då dras väggarna upp också. Då blir det svårare att få ner dem. Det kanske var extra poäng, eller? Det kanske var det, jag har ingen koll. Alltså. Jag bara gissar mig fram. Så, dra ner de här grisarna. Tack. Man får liksom backa. Backa bak liksom. Nej, kom igen, hoppa ner. Där grisen vägrar. De vägrar. Där. Så, vi fick 1 poäng till. Någon har 8 poäng, det finns ingen chans att vi kommer förbi dem, eller hur? Nej, okej. Vi kom 3:a. Workshop igen. Och denna gång vet jag hur jag gör, så nu kan jag vara med i racet ordentligt. Okej, vad vill du ha? Vad vill du ha? Säg mig. Minecart. Denna gång ska vi inte göra några stövlar. Så. Det här är verkligen så här stressgame, eller vad ska jag. Okej. Rails. Bam. Vi har så. Så, kista. Bam, logg och sen ger man
Så där. Okej, här ska vi se. Oop. Furnace färdig. Varsågod, varsågod, varsågod. Yes! Vi kommer att hörni. Då betyder det att vi får 3 stjärnor av det. Fantastiskt! Nu måste jag ändå bara stå och vänta här i 155 sekunder, så jag tänker att jag passar på att nämna en sak. Många undrade ju varför jag håller upp gårdagens video klockan 9 istället för 10. Och det var för att jag la upp den automatiskt med YouTubes schedule-system, vilket jag brukar göra. Dock så hade inte den ställt om till vintertid, vilket man ska göra, och därför blev det en timme för tidigt efter klockan liksom. Så det var därför det blev fel. Jag ska prova idag igen. Den här videon kommer också upp med liksom automatisk schedule, så om den nu läggs upp klockan 10, då blev det rätt. Annars får jag börja göra det manuellt eller ställa in den på klockan 11 istället, så borde den rätta till sig sådär. Men sådär, 7 stjärnor, vi ligger faktiskt etta nu. Spider-Maze. Åh nej, vi måste alltså fly från spindeln genom en labyrint och hitta utgången först. Go! Okej, men det här passar ju perfekt under Halloween och oktober. Så det är spännande här. Okej, jag vet inte exakt vart vi ska någonstans. Jag tror att det är in i mitten. Vänta, här! Här är det! Okej, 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 okej. Det här kan gå. Yes! Yes! Jag var först! Alltså, det här gick ju superbra. Kolla det här! Folk springer liksom runt i labyrinten. Där är någon och sen... Där borta springer de runt och jagar av en spindel. Men vi fick liksom en direkt väg in i mitten. Gud, vilken tur! Woo! Number one! Vi ligger 2 stjärnor före 2:an, så vi måste hålla igång. Och nu är det dags för Minecraft Racing! Ja, det här är så kul! Så vi är det blå laget och då ska vi skjuta på alla blå ull. Och varje blått ullblock som går sönder, desto mer fart får vi. Och det funkar också så att ifall någon skulle skjuta sönder mina block åt mig, då får jag också fart av det. Så om jag orkar skjuta fel nu, då ger jag poäng, eller hastighet till andra liksom. Kom igen nu. Så, där har vi en. Och alla mina blå block är längre fram. Kom igen! Där! Och där, och där. Och alla är så mycket snabbare än jag nu. Kom igen, så. Och jag ligger sist, jag ligger sist. Jag vill inte ligga sist, kom igen. Och så få upp farten här. Ja, skjuts under de blå, tack, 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 tack. Och så. Okej, vi fick upp farten rejält här. Jag vet inte om det är så, just det, man saktar ner och man missar antar jag. Det är förmodligen så det är. Oh, nej, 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 skjut den. Det blir också svårare dock när man går snabbare, för jag menar, då får man liksom sämre sikte i stort sett. Där borta. Och här har vi chansen att få många. Kom igen. Nu börjar jag gå fort där. Då blir det svårt att sikta. Men det är okej. För vi är snart framme. Och vi ligger först. Kom igen. Håll igång hastigheten. Vi kommer vinna. Vi kommer vinna. Yes. Yes. Woho! Det här minigamet är ganska hemskt. Det här är Animal Slaughter. Så man ska döda så många djur som möjligt helt enkelt. Med poäng. Här är kyckling ger 1 poäng. Så man ska inte döda de som har minuspoäng. Utan bara de som har pluspoäng. Här ska vi se. Kom igen. Grisen, tack. Kon har mycket poäng. Och sen tror jag också det finns någon sån här superfår eller så som ger massa poäng. Det var liksom, alltså jag har kört Party Games förut många gånger. Men det var ett tag sedan jag körde där, så det är därför jag är osäker på vissa saker. Jag får med att det är så att det finns något sånt där system. Men ja, så länge vi undviker dem som är minuspoäng så borde det vara lugnt här. Det går bra hörni, jag tror att vi ligger etta. Precis, jag har 50 poäng. Bara fortsätta stanna på sig. Det gäller så här, med grisarna då kan man slå 2 gånger och så borde de förlora. Men med kossorna då måste man verkligen så här vara snabb. För att de börjar ju springa om man missar eller om man låter dem springa iväg. 10 sekunder kvar, kom igen. Åh, nej, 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 nej. Jag förlorar hälften av det där. Åh, inte bra, inte bra alls, inte bra alls. Liksom en liten miss så är det kört. Nej, det kom 3. Det låg så bra till. Polen! Polen igen! Oj, vilken konstig skin du hade. Nu ska vi se här. 3, 2, 1, kör! Okej, denna gång blir spännande. Kolla, nu finns det liksom upp med små woolblock överallt. Fortfarande inte 8 av 8 spelare, för folk lämnar liksom. Men det blir ändå en hel del massa ull i poolen. Och jag måste bara få mest av alla. Om vi håller igång, då kommer vi vinna. Missar vi en gång, då tror jag att vi kommer förlora. För vi ligger i ledningen. Dock så är vi bara någon sekund för de andra liksom. Så en miss, så är det kört. Så det gäller verkligen att träffa bra. Nu börjar det bli svårt här. Det börjar bli så här väldigt trångt. Och det är så utspritt. Man skulle egentligen hålla sig på en linje eller så. Så hade man enkelt kunnat fortsätta lägga till på samma ställe. För nu blir det så här, om man ska hoppa mellan 4 block, då känns det jätteriskabelt. Men det är det man får göra här. Nej! Så tur så ligger jag i ledningen med poäng nu, så det är bra det. Men det där känns inte bra. Nej! Åh, kom igen. Yes! Okej. Okay. Ja! Vi vann! Bra jobbat, hörni.
Okej, hörni, vi kom etta i hela spelet. 17 poäng. Skyen fick 13 poäng och Geckoman fick 8. Bra kämpat allesammans, det var jättekul. Vi tar väl avsluta dagens video här då av Party Games på Hypixel-servern. Tack så mycket för att ni kollade på den här. Tyckte ni att det var kul och visste mer, glöm då inte att lämna en like nedanför. Och har ni förslag på andra spel jag kan spela här på Hypixel-servern, skriv då i kommentarerna nedanför. Och har ni inte redan gjort det, får då se att ni ta och prenumerera på kanalen och slå din klocka. Så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå! Woo!